Ja, det var hans tur nu, Rickard, eller hur? Ja, det hoppas vi att det kommer fortsätta med. Hur bra var han? Ja, han är bäst idag i alla fall, tycker jag, av dem jag har sett. Så att han fick göra som vanligt grovjobbet och fick ingen hjälp. Liksom jag hamnade och förstod att det skulle kunna bli så när Jeppsons häst galopperade. Men jag var nöjd ändå att sitta där och att inte ha något som skulle kunna krångla framför oss. Det jag lidar så pass mycket på, jag vet vad han kan. Så att jag var aldrig orolig ändå. Ni var sida vid sida när ni svängde in på upploppet. Hur är känslan i ett sånt läge? Ja, men det är skönt, framförallt när jag tycker man kan känna det och 700 kvar ofta och liksom vart det leder. Och det kändes då som att jag skulle vinna. Sen tyckte jag att han sträckte på sig mer än vad jag förväntade mig. Så att de stred bägge två, men jag hade ju tossarna kvar på min också. Vilket han svarade väldigt bra på, så det behövde väldigt bra. Vad säger du om de prestationerna han gjort tidigare, bland annat trea då i Europaderbyt senast? Ja, det känns som att det är lite så här taggen då. Jag tror att jag ska vinna loppet när vi svängde in. Och så drog vi norsken och bröt ut lite grann och tappade lite fart. Sen kanske vi hade varit trea ändå. Men det var mot de bästa hästarna i Europa. Och jag tycker att han tillhör de bästa i sin kull i Europa. Och så tvåa i sprintmästaren. Blir det seger i en British Crown-final nu istället då? Ja, det enklaste är väl att köra upp i döden, så ska de vara jävligt bra om de slår. Ja, för så känner du föran. Ja, som jag sa, jag tycker att han är bäst. Och sen är det såklart att spår och konkurrenter, det finns ju väldigt fantastiskt bra hästar i kullen. Liksom, men det kommer vara vår tur på Eskilstuna. Grattis och lycka till. Tack. Får vi en liten ägarintervju här också i bubblet. Gratulerar. Tack så mycket. Hur fint satt en sån här seger? Det var väldigt efterlängtat. Han förtjänar denna segern. Och du hör vilka fina ord Rickard har om honom också. Jätteglad. Vad skulle det betyda, tycker du, för just den här hästen att få vara först i en Breeders' Crown-final? Ja, det är ju jätteviktigt, naturligtvis. Som hingsthållare och ägare och uppfödare, hur viktigt är Breeders' Crown? Ja, det är ju jätteviktigt, och det är en trevlig serie att delta i. Säger vi lycka till i finalen och grattis till det här. Tack, tack.